på köpet här i Hudiksvall då. Det här var 1969 tror jag det var, eller någonting sånt. Och det där minns ju inte jag själv, utan det där är ju min mor som har berättat för mig då. Hon tyckte att det där var väldigt, väldigt märkligt på den tiden då, så att säga. Men sen framåt i tiden så tror jag liksom inte att jag träffar någon svart läkare. Och under den tiden som jag var instängd på psyk, eller intagen på psyker, och från kanske om det var 89 eller 90 fram till 97 ungefär tror jag det var, så har jag aldrig träffat en svart läkare under den tiden faktiskt. Och jag har väl haft kanske, ja, jag skulle tro kanske en 30-40 läkare under den tiden ungefär som jag träffade. Eller ja, med de som jag träffade efter det också, ska jag säga, och sådana. Men det har aldrig varit någon svart. Och under den tiden som jag låg inne på psyker då, från 89-90 fram till 97, så har jag aldrig träffat en svart vårdare eller en svart sjuksyster heller. Så att det där är ju... Det är ju lite konstigt, men det är ju kanske främst på senare år som, eller ja, från den tiden och framåt som det har kommit invandrare hit upp till de här trakterna. Så det är ju inte helt konstigt att det har varit på det sättet. Men jag kan ju tänka mig då att när man kommer hit och kanske till det här landet, så... Och får en psykos, eller om man har det innan och kommer hit och behöver vård för att man har fått en psykos, så kan det ju vara väldigt, väldigt komplicerat det där alltså. För att dels kanske man kommer hit och är färgad så att säga, och det är ju en sak, va? Men sen att man kommer från en annan kultur med en annan religion och sådana saker, det kan ju vara oerhört komplicerat och svårt. Vi här i västvärlden, om man säger så, de länderna som, ja, Europa och de engelskspråkiga länderna eller så vi har ju den här kristna tron, och det där sitter mycket, mycket djupare i oss än vad de flesta tror. De flesta inne på psyket tror jag tänker att, ja, det här med kristendomen, ja, de säger att de blandar in lite annat och säger att det här med kristendomen, att de inte är kristen och så. Men det där sitter mycket, mycket djupare än vad de flesta tror. Det här med hur vi pratar till exempel. Det kan bli jättekomplicerade grejer utav det där för en människa som kommer från en annan kultur med en annan religion. Jag till exempel, som egentligen har en annan tro än kristendomen, men som har gjort det lite lättare för mig genom att döpa mig och acceptera den här kristendomen som vi har här. Jag vet inte, jag kan börja lite grann och förklara om det, och så ser vi lite grann hur det utvecklas, hur svårt det kan bli, va, med sådana här saker. Som till exempel, jag tror ju till exempel...